Om man ser på sådana saker som stekar till exempel, hur köttansättningen sitter verkligen där den ska. Och hur är färgen på köttet, det är som gulnegat. Det är riktigt bra, är riktigt gott lammkött. Och när du sa det med köttansättningen här nu, hur ska det, hur ser jag detta nu då? Alltså varför är den här perfekt? Eller de här, om man ser på först hur färgen på fettet, hur muskulaturen är byggd, alltså den är kort och satt, du får mycket kött på benen så att säga. Och då får du också en bra kalkyl vid servering och så vidare, så vi som tänker restaurang och så vidare. Sen har du då en härlig ljus färg på lammköttet. Det är inte så här könsmoget knallrött, utan du är fortfarande här lite gullnogat, beige, unga, friska, härliga, mjuka, smakrika. Många synonymer. Köttet som gör att det här med gamla lovikavante smaken, det finns inte längre. Lovikavante smaken, är det för att de är för gamla? Ja. Det är raser och ålder som gjorde att man fick den här ullkaraktären, slog igenom i köttsmaken. Så man ska ta dem innan, hur gamla är de här? Ja, de här är från januari till nu i oktober, september, oktober. 8-9 månader. Sen finns ju vårlamm också som är från januari till april, maj. Som, de är ju mindre, de väger ungefär 13-14 kilo en sån här slaktkropp. De här ligger på 19-20. Det är ju som marsipangris. Det är ju lika mör från fördäkter. Den börjar skivas, men den är ju fantastisk. Men just det här som jag är så stolt över, att jag har fått köttansättningen och muskulaturerna sitta så bra och ger så goda smaker, så att det är roligt att servera en sån här. Är de här dessutom ekologiska? Nej, de är inte ekologiska. De skulle lätt kunna bli det. Mm. Det är bara det att de måste, i och med att de går ut och betar på öppna marker, så måste de maska dem och de måste hjälpa dem när de blir dåliga. Och de har gått bort, gått ur krav så att säga. Därför att deras uppfödningsmetoder på det de gjorde funkar inte. Därför att lamm får nästan alltid problem med sådana saker. Då måste man kunna hjälpa dem. Man ska inte göra det ifall att, men när de har fått problem så måste de kunna hjälpa lammen att bli friska. Mm. Så att det här då, det är så nära ekologiskt. Egen ekologiskt kan jag kalla det. Ja, det håller mina kriterier. Vad som du pratade om förut, att man ska inte låta djur lida bara för att det ska vara ekologiskt. Nej, alltså någonstans måste man dra en gräns. Mm. Det är inte så att bonden ska förlora massa pengar på det bara för att han måste hjälpa sitt djur. Det är likadant när man har våra egna barn, när vi satt in dem på lekis eller dagis på våren. De är ju sjuka som örnar ganska snabbt allihop. Och så drar man hem det och hela byn är sjuk. Tills allting har liksom lagt sig med penicillin och antibiotika. Och sen kan alla umgås hela vintern. Och så kommer nästa sommarlov. Och så föds man ihop alla barnen igen. En gång till. Så att det är ju likadant med de här stackarna. Föds man ihop dem i grupper, så är det alltid någon som är hostig eller förkyld. Men det kan också bli sjuka, precis som våra barn. Får vi inte hjälpa dem så lider de. Det är inte meningen. Nej. Hur mycket jägare och slaktare och ja, jag än är, så är jag ruskigt djurvän.